Välkomna till en ny video. Idag är jag faktiskt helt... jag själv. Vad är det som har hänt? Är det ingen som vill leka med mig idag? Har alla dött? Vad är det här för något? Ja. Hur som helst, jag är i Helsingborg. Och då kanske ni undrar, ja, men vad hittar man på i Helsingborg? Och det undrar jag också. Jag har ju en sponsor som ni kanske har sett på tidigare videos. Boardclub.se. Och de gillar ju vattensport. Allt sånt här, windsurf, kite, wakeboard och den mytomspunna sporten foil. Och här i deras butik så har de en sån jättestor foil som man ska kunna pumpa helt själv. Jag är ju riktigt sugen på att testa den i alla fall. Så jag ska testa bryggstart idag. Bryggstart med foil. Så nu kör vi mot Board Club. Men kolla! Där har vi det. Alltså det är som en leksaksbutik med allt som man någonsin har velat ha. Här är ju min dräkt faktiskt. Så jäkla varm. Wakeboards, bra att ha. Mina bindningar. Asfeta. Min bräda. Bara står och väntar för någon lycklig. Oj, den finns 52. Och sen sånt som jag inte håller på med som vinge, vinge. Alltså det där med kite, jag tror det kommer. Man måste mogna in i en brädsport och sen liksom blir det nästa. Här har vi foilgurun. Är du som ska visa hur man gör? Nej, jag vet inte. Jag kan skruva ihop den. Kanske droppar in på den. Nästan lika fin som min bagagelucka. Här har vi liksom lilla bebisvingen vi brukar köra med. Och här har vi stora vinge. En meter lång alltså. Okej, det ska bli spännande. Känner jag är lite ringrostig på det här med pumperiet. Men once you got pump. Jag glömmer väl inte bort. Det är som att lära sig cykla fast foil, tänker jag väl. Okej, nu är foilen kittad och nu är det bara dags att byta. 1, 2. Sådär ja. Nu är det bara att springa ner till vattnet och få det här överstuket. Eller jag menar, hur svårt kan det vara? Där är foilarenan. Om ni följer boardclub.se på Instagram så har ni förmodligen sett den här legendariska arenan för pumpfoil. Inte jättemärkvärdigt, men det är vad man gör det till. Är Jonas bättre än dig? Ja, det är ju hans bräda alltså. Nu ska Andrea demonstrera hur man förhoppningsvis ska göra. Som jag ska klara av också. Oj! Alltså det är väl typ exakt det där jag har tänkt mig att det ska bli liksom. Så jag är väl lite förvånad på någonting annat. Okej, nu är det dags för storvingen alltså. Alltså om vi inte klarar det så är det för att inte ha någon topp som jag får på. Ja, det var håret. Fan vad kul! Så det syns ju att det är hans bräda alltså. Lite för enkelt. Lycka till Olle. Ja, går sen. Ja, går sen om miljoner nu så löser vi det här. Ja, kom på att det här är ganska svårt. Förstår inte, det var ingen som varnade mig. Men målet som jag börjar närma mig. Det får bli längden på den här bryggan. Jag tror det kan vara kanske 20 meter någonting. Och det ska jag i alla fall klara. Så minsta krav. Hej! Hej! Det är typ en halv meter kvar. Men fan, det kändes bra. Ja,
Ja, det är bra. Det är bra. Åh! Längre bryggan! Ja, det känns bra. Vi tackar Board Club för den här möjligheten. Vi tackar... Det här är slingshot. Ja, som vi har gjort en så fin ving. Men jag tycker ändå att det är lite för kort, eller så här, lite för okontrollerat kort. Vart ska jag någonstans? Här, vände. Brädan väljer. Kanske dit. Kommer nog köra några försök till och hoppas på bättre. Men jag är riktigt nöjd i alla fall. Alltså. Man fattar liksom inte var kraften kommer ifrån. Den var nice. Ja, har vi den. Definitivt förbi bryggan nu alltså. Måste ju vara lite ärlig och säga att jag var lite kaxigare. Jag trodde det skulle gå bättre än vad det har gått. Men som med alla saker, folk är inte duktiga utan en anledning. Nu jävlar. Nu kör vi hela hamnen. Nej, fuck. Jag har ändå en gång fått lite mer respekt för dem som håller på med sådana här grejer. Alltså det ser så enkelt ut, men det är så fruktansvärt svårt. Och sen har jag bara testat en dag nu, så jag kan väl inte säga så mycket liksom. Det är väldigt många dagar jag lagt på att lära mig skateboard tricks. Jävlar bra! Jag kunde inte bestämma mig om jag skulle göra superlångt eller om jag skulle försöka vända. Alltså jag gjorde fel beslut. Ja, oh, man båter på nästan flytta. Alltså det var bara för båten var i vägen. Såja. Ja. Nu är benen slut för den här gången. Men jäkla vad kul det har varit. Sjukt att man bara behöver en sån liten brygga. Det här är verkligen någonting man kommer göra revansch på. Och gillar ni den här videon när jag testar sån här, vad ska ni kalla det? Bryggstartfoil. Pumpfoil. Så... skriv i kommentarerna och skriv vad man kan testa på. Eller skriv någonting annat som du vill att jag ska testa på. Men kanske Rasmus nästa gång, för att han verkar inte vara här i Helsingborg i alla fall. Ja. Ses i nästa video.